sms som dök upp här inne, och jag ska se om jag kan hitta det här. Det är Lennart som skriver, och det är apropå det här samtalet om kvinnan som hade en dotter som hade somnat i duschen. Hej, det är faktiskt inte ovanligt att somna i duschen. Det är en ganska vanlig orsak till vattenskador eftersom folk ofta täcker golvbrunnen när de somnar i duschen. Hälsar Lennart som kanske jobbar med att sanera vattenskador, vad vet man. Nu har det blivit dags för en nyhetsuppdatering från Ekot och Radiosporten. Först Ekot, ikväll med Sebastian Rudolfsson. Flygbolaget SAS och de norska pilotföreningarna har inlett nya samtal tillsammans med medlare. Kommer de inte föräva överens före midnatt väntar pilotstrejk imorgon. Det är oklart exakt hur trafiken till och från Sverige påverkas om det blir strejk. Enligt SAS pressavdelning berör det framförallt Norge. Nederländerna använder sina nya hårdare antiterrorlagar för att driva medlemskapet för fyra personer. Landets justitieminister säger inte uttalat att personerna anslutit sig till en terrorrörelse i ett konfliktområde. Det är risk för stormbyar i södra Sverige från och med ikväll. SMHI har utfärdat en klass 1-varning som kan innebära vissa risker och störningar för allmänheten i Skåne och längs kusterna. Trafikverket ställer in tågtrafiken helt där det finns en risk att träd kan falla över spåren, och dessutom ställs flera färjor in. Det är en uppdatering från Radiosporten med Linn Nensén. Först då om att förhandlingarna mellan det danska fotbollförbundet och landslagsspelarna har kört fast. Efter en vecka kvar till VM-kval så tränade damlandslaget idag på egen hand. Samtidigt har Danmarks idrottsförbund och LO erbjudit sig att medla mellan parterna. Fotbollförbundet har tackat ja, men ännu inget förslag föreningen. Krav om mer pengar i samband med landslagsspel är främst anledningen till den pågående strejken. 95 dopningsmisstänkta ryssar kan komma att frias. Enligt tryckta dokument i New York Times och saknar internationella dopningsbyrån WADA bevis. Och så ska man behöva lägga ner 95 av 96 misstänkta fall från den omtalade McLaren-rapporten från fjol. Och så kan vi tipsa om Sportextra i P4 ikväll. Med bland annat avgörande SM-semifinaler i Speedway och besked om vilka städer som arrangerar sommar-OS 2024 och 2028. Tack för det, Emil. Tack själv. I kvällspasset snackar vi om ovanliga grejer som har med sömn att göra. Vad tänker du på när det kommer till udda sömnvanor och märkliga städer att vara? Först och främst att sömn är alldeles för ovanligt i mitt liv. Är det så? Ja. Det var igen, så kolla på sport. Om det vore så väl. Nej, men jag beundrar de här människorna som kan somna precis när de vill. Det finns ju en del som nästan har en sån här automat.
av växelproblem i den reservramar som inte räknas upp på listan. 031-83-15-10. Alltså 031-83-15-10. Bra kurs på att snacka sömn. Och hoppas jag. 031-83-15. Alltså han missar efter 48 timmar över kanten. Det var ett annat spännande sms som dök upp för dig. Jag ska se om jag kan hitta det här. Där har du. Det är Lennart som skriver, och det är apropå det här samtalet om kvinnan som hade en dotter som hade somnat i duschen. Hej, det är faktiskt inte ovanligt att somna i duschen. Det är en ganska vanlig orsak till vattenskador eftersom folk ofta täcker golvbrunnen när de somnar i duschen. Hälsar Lennart som kanske jobbar med att sanera vattenskador, vad vet man. Nu har det blivit dags för en nyhetsuppdatering från Ekot och Radiosporten. Först Ekot, ikväll med Sebastian Rudolfsson. Flygbolaget SAS och de norska pilotföreningarna har inlett nya samtal tillsammans med medlare. Kommer de inte föräver överens före midnatt väntar pilotstrejk imorgon. Det är oklart exakt hur trafiken till och från Sverige påverkas om det blir strejk. Enligt SAS pressavdelning berör det framförallt Norge. Nederländerna använder sina nya hårdare antiterrorlagar för att förhindra medborgarskapet för fyra personer. Landets justitieminister säger inte uttalat att personerna anslutit sig till en terrorrörelse i ett konfliktområde. För stormbyar i södra Sverige från och med ikväll. SMHI har utfärdat en klass 1-varning som kan innebära vissa risker och störningar för allmänheten i Skåne och längs kusterna. Trafikverket ställer in tågtrafiken innan där det finns en risk att träd kan falla över spåren och dessutom ställs flera färjor in. Och nu då blir det en uppdatering från Radiosporten med Linn Nensén. Först då om att förhandlingarna mellan det danska fotbollförbundet och landslagsspelarna har kört fast. Efter en hel vecka kvar till VM-kvalet så tränade damlandslaget idag på egen hand. Samtidigt har Danmarks idrottsförbund och LO erbjudit sig att medla mellan parterna. Fotbollsförbundet har tackat ja, men ännu inget för spelarföreningen. Krav om mer pengar i samband med landslagsspel är främsta anledningen till den pågående strejken. 95 dopningsmisstänkta ryssar kan komma att frias. I det tryckta dokument i New York Times så saknar internationella dopningsbyrån WADA bevis. Och så ska man behöva lägga ner 95 av 96 misstänkta fall från den omtalade McLaren-rapporten från fjol. Och så kan vi tipsa om Sportextra i P4 ikväll med bland annat avgörande SM-semifinaler i Speedway och besked om vilka städer som arrangerar sommar-OS 2024 och 2028. Tack för det, Linn. Tack själv. I kvällspasset snackar vi om ovanliga grejer som har med sömn att göra. Vad tänker du på när det kommer till udda sömnvanor och märkliga städer att vara? Jag tänker först och främst att sömn är alldeles för ovanligt. Är det så? Ja. Det var en jämn skola på sport. Om det vore så väl. Nej, men jag beundrar de här människorna som kan somna precis när de vill. Det finns ju en del som nästan har en sån här automatisk insomningsknapp. Så sätter de sig på flygplan eller på en buss och så tänker de så att det finns en möjlighet att sova. Ja. Och så somnar de. Som det är drömmen. Nej, men tänk om man hade den som det är drömmen. Nej, jag väl sover jag. Du, har du hört om Ronaldo och hans märkliga powernaps? Berätta gärna. Jag nämnde det i början av programmet här att jag är inte jätteintresserad av sporten. Jag tycker det är väldigt roligt att snacka med er varje kväll. Men det här var någonting som jag inte betalade mig. Tydligen så har han träffat en sömngur som har rekommenderat.
16 minuter över 6, mina vänner. Det är dags för en trafikuppdatering. Då är det flera hinder inrapporterade här nu. Dels så är det ett personbil som har stannat på Södertäljevägen. Det är flera i södergående mellan Västbergen och Västerbergen. Utom vägrens att den sticker ut en del i öken körfält. Personbil stannade också på Uppsala-vägen i 4-0 mot Uppsala och Orlanda mellan Bredden och Glädjan. Stannade i vänster körfält, men det finns en skitsbil på plats. Det går inte att missa den. Men det är väl bra om man sänker hastigheten kanske lite före. Bergsvägen rinner mot Åmyron, där den tidigare trafikolyckan på oss personbil. Oklart hur det ser ut på platsen just nu. Men på Örbyleden rinner mot 43 och ökar in på arbetet med en tidigare trafikolycka. Bergning återstår, man jobbar åtminstone vänster körfält. Men under bergningsarbetet kan det hända att man behöver lite mer utrymme och då får ni andra svårt att passera helt klart. Men det finns väl en hopp, ganska bra tidsprognos kanske på det här överledsjobbet. Så lång tid till ska det inte ta. Den kollektiva trafiken fortsätter att gå jättebra och trafikredaktionen fortsätter att hålla koll. Yeah.